Välkommen tillbaka till Fortnite. Jag kör lite solo idag och landar jäkligt högt. En, två i alla fall. Och så nej. Och så får man en scoped. Inte ens i närheten av vad jag vill ha. Lite tur med kisterna i alla fall. Om jag hade kommit ut ur det här jävla hålet. Men vad hjälper kistor när man inte får något bra ändå? Så ja, nu snackar vi. Skulle ändå dock vilja ha en shotgun. Jag har inte lärt mig hoppa i det här spelet än. Kommer han där eller där nere i folk? Ska jag ta kistan med kanske? Sätt upp en sån rackare så vet jag att jag inte kommer någon därifrån i alla fall. Åh, så rör han på sig precis. Good night, sweetheart world, it's time to go. Bada boo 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 boo. Nu tar vi det passivt. Vi smyger oss på. Någon som skjuter på han. Får vi vara kvicka här. Ha det gott, hej! Jag vet knappt om jag vill vara kvar här dock. Han lär ju bli att någon kommer i ryggen på honom. Två ramper som leder upp plus att någon skulle kunna generellt bygga upp själv. Jag tog verkligen den långa vägen upp. Förbi en kista ser det ut som. Där inne, varför sitter du där inne och gömmer dig? Hur roligt har du? Som sagt, I rest my case. Inte den bästa platsen att landa på med tanke på att den är ner. Skulle vilja ha med den egentligen också. Jag tror jag så. Mm.
vi se här. Ringen är inte på väg än. Det ser ganska safe ut från alla håll, vad jag kan se. Möjligtvis där uppe någon rackare. Jajamän. Det var hemskt rent vad det. Tog tid då. Ha det gott, hej! Där var han. Jag fattar ingenting. Hmm.